Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal, eller välkommen hit om du är ny. Idag ska vi prata om Jackie-Arina-paletten som är i collaboration med Anastasia Beverly Hills. Som ni ser är det här en av de finaste paletterna ever utifrån. Först och främst, Jackie-Arina, jag har ingen direkt åsikt, jag följer inte henne längre. Jag tycker att det har blivit en ganska tråkig kanal, jag tycker att hon är ganska tråkig. Men jag har inget emot henne per se, men Jackie-Arina är inte min favorit. Anastasia däremot är min favorit. Och det vet ni att jag älskar Anastasia Beverly Hills. Jag har nyligen gjort en recension på deras foundation. I loved it. Glöm inte bort att kika på den om ni inte har gjort det. Den videon alltså. Men Jackie-Arina-paletten är en jättefin palett. Jag tänkte att jag skulle börja här med att visa er lite swatches. Visa er hur den ser ut ordentligt. Det är en väldigt väldigt fin palett som kostar lika mycket som de andra Anastasia-paletterna. Den är också i samma format som de andra paletterna. Eller förutom då att den här är lite så här typ faux leather feel då. Och så är det här lite inte holographic. Iridescent kanske, eller vad heter det? Väldigt väldigt fin palett. Jackie-Arina har designat den här för att passa mörkhyade människor mer, eller snarare, jag vet inte specifikt mörkhyade, men alltså mer vad ska man säga, mörka än vad jag är liksom. För att då ingen av de här skuggorna ska bli så ashy eller typ så här inte kunna gå och använda om man är en POC, alltså en person of color. Så, jag förstår att den inte riktigt är så här directed åt mig. Men det är en väldigt, väldigt fin palett. Jag har alla tidigare Anastasia-paletter ända sedan de släpptes Modern Renaissance. Jag ville givetvis köpa den här också för att jag ville ha den i min samling. Jag gillar verkligen Anastasias formula. Det här är väldigt lik Anastasias vanliga formula. Med lite undantag, jag tycker att de matta är bra överlag. Jag kan säga det på rak hand nu, att jag gillar inte den mörka lila. Så om ni köper paletten eller är sugen på paletten för den mörka lila, så gör inte det. Det kommer ni få se både på den här looken, det är den sista då som jag gjorde, och mitten looken där jag, fan då var jag trött på mitt jävla liv. Jag fick alltså göra om den looken och det blev ändå dåligt. Men det kommer ni få se look nummer två. Skimrarna är jättefina. Den lila var inte riktigt lika metallisk, det är den jag har på mitten utan locken här. Den var inte lika metallisk som jag hade hoppats på, för att jag saknar verkligen en riktigt metallisk lila i den här kulören. Men väldigt väldigt fin, lätt att arbeta med. Skimmerna och de metalliska är ganska smuliga, det brukar man som ses vara. Skuggorna överlag är ganska smuliga, så det får man tänka sig för att man doppar försiktigt då och sådär i pannen, men överlag så är det väldigt väldigt fint. Jag har alltså gjort 3 stycken looks med den här paletten. Jag hade tänkt göra 5, men ärligt talat så tycker jag inte om paletten tillräckligt. Och det är inte tillräckligt mycket matta i mitt tycke för att jag skulle palla och göra 5 stycken helt olika looks liksom. Så ni får nöja er med 3, jag hoppas att ni tycker att det är okej. Överlag som sagt så tycker jag om paletten, det är inte den bästa Anastasia har gjort. Faktiskt inte den bästa som de har gjort på ett tag. Helt okej palett, jag är glad att jag köpte den. Rekommenderar inte alla att springa ut och köpa den, som till exempel med Soft Glam, Norvina, Sultry. Det är staples, alltså de är så fruktansvärt fina. Denna, ja, helt okej. Men jag har oavsett gillat att göra de här luckorna, jag hoppas att ni kommer tycka att det är roligt. Så vi kör 3 looks, 1 palette nu. Okej, då kör vi igång. Jag hade tänkt att använda Anastasias eye primer, jag har den. Men sanningen är att jag tycker inte att den är jättebra, eller alltså det är ingen dålig primer, man kommer tycka om den tror jag om man använder den. Men jag föredrar min P. Louise Base i färg nummer 2, så det är den som jag har använt. Jag använder Anastasian lite emellanåt, men sällan när jag filmar, speciellt inte när jag filmar såna här typer av tutorials, eller i det här fallet då, i det här första intrycket. Sen kommer vi att göra 3 looks i den här videon, så vi får se helt enkelt. Men nu tänkte jag att jag skulle börja med de lite mer bruna tonerna idag. Jag tänkte använda Credit, kanske Edges, kanske Ginger. Och sedan några av de skimriga, i alla fall 2 skimriga. Jag funderar på Salmon och Soleil. Men vi får se lite vad det landar på. Jag kommer i alla fall börja med att göra ett halo eye idag. Och jag kommer börja använda färgen Credit. Och lägga yttre och inre kant på ögat. För att börja bygga upp det mörkaste liksom. Holy pigment. Den var pigmenterad. Jättepigmenterad verkligen. Så mycket pigment. Jag bara doppade en gång. Okej, första intryck då på Credit är den är väldigt väldigt pigmenterad. Väldigt lätt att jobba med. Alltså bara packa på så här. Det är lite kick up i pannen. Inget överdrivet. Det jag gör är att jag doppar en gång. Och sen så trycker jag bara på det som har liksom
att säga, puffat upp, då tycker jag att det nästan inte blir någon fallout eller så här kick-up i paletten liksom. Så att man slösar produkt, jag vet att det är många som brukar ha problem med det. Innan jag bländar den här någonting så kommer jag att slå av den här penseln lite grann. Sedan kommer jag att ta färgen Edges som är ganska mycket varmare än Credit och lägga precis över. Sedan kommer jag att blända dessa som tusan för att det ska bli en fin övergång. Och sedan kommer jag att använda färgen Ginger och blända längst upp tror jag. Och det tror jag kommer bli fantastiskt fint, det kommer bli en fin övergång och jag tror att det kommer passa bra ihop. Okej, jag har definitivt åsikter. Den bästa färgen hittills är Edges, alltså den här mittenfärgen som jag använde. Den mörkbruna är jättefin, men det är bara en vanlig mörkbrun. Så den här har jag 10 000 i min kollektion och jag vet att den här paletten inte ska vara så här värsta unik och sådär. Men det är en fin brun, men ingenting speciellt liksom. Den bländade och gjorde det den ska. Edges däremot var mycket finare än vad jag trodde i paletten. Väldigt varm, väldigt fin. Passar mig väldigt bra tycker jag. Och den bländade superfint. Däremot färgen Ginger tycker jag inte så mycket om. Jag vet inte nödvändigtvis om det är på grund av formulan eller om bara färgen inte riktigt passade in. Men jag tycker om man tittar upp till, jag tror kanske att ni ser, så är det lite fläckigt upp till. Och det var det inte förrän jag plockade dit Ginger. Så jag måste säga att 2 skuggor kanon, Ginger not so much. Men alltså det är bara ett första intryck, det behöver inte betyda att det är så. Det är bara så jag känner nu. Jag ska blända 2 minuter till bara innan jag fortsätter. Men vi ska också sen skära ut mitt skära ut Halo Eye i mitten med concealer. Och det gör jag bara med närmaste concealer jag har i närheten. Och sedan ska vi testa lite fler skuggor givetvis. Okej, så jag har lagt dit concealern, bländat kanterna, ni vet precis som jag brukar göra. Nu ser looken mycket bättre ut, jag tycker inte att den ser patchig ut. Jag bländade egentligen inte så himla mycket mer, men jag har gjort det lite till i kanterna. Jag kommer säkert göra det lite för att perfect it in the end liksom. Jag sitter ändå en bit ifrån spegeln och sådär, så att jag brukar alltid dubbelkolla allting i slutet. Det här med att välja skimmer är alltid lika svårt, men jag tror att jag kommer ta färgen Samn, jag vet inte hur man uttalar det, och Soleil. Det är de tråkigaste skimmerna, men också de som faktiskt tar min uppmärksamhet allra mest. Så jag kommer börja med att packa på Samn, jag vet inte hur man uttalar det, med en M224 ifrån Morphe. Och sedan kommer jag att lägga lite av Soleil i mitten av ögat, kanske också brynbenet, innerkornet och sådär, för att framhäva allting lite mur. Alltså det är någon mer skugga i någon palett ifrån någon annanstans. Jag har ju ändå allihopa som har släppts på rätt många år nu, som påminner om den här. Det är en väldigt, väldigt fin skugga, men det är inte min favoritformula ifrån Anastasia Beverly Hills. För det finns andra märken som gör de här typer av skuggorna bättre, till exempel Linda Hallberg Cosmetics. Om ni vet hur collusion ifrån Linda Hallberg Cosmetics ser ut, det är alltså, det är nästan som glitterkorn, fast det är inte riktigt glitter utan de här skimmerkorna. Det är nästan som att det är större sådana korn som man verkligen måste, alltså jag vet inte om ni ser, den är liksom inte riktigt lika smooth, den blir inte lika metallic liksom, utan det är mer ett skimmer än metallic. Och jag gillar Anastasia Beverly Hills metallic formula bättre. Jag hoppas att ni blev något som helst klokare på det. Väldigt, väldigt, väldigt fin skugga. Jag är helt övertygad om att om man bara bländar en skugga i creaset och sen lägger det här på locket och bara bländar upp i creaset, så har man en fruktansvärt fin look. Det tror jag. Så, nu ska jag gå och sätta på ett par lösögonfransar. Jag kommer göra min bas, jag ska testa Anastasias nya foundation för första gången. Den videon bör vara uppe innan den här, om ingenting drastiskt har hänt. Jag gör ju som sagt en 3-dagars recension på den. Så att jag hoppas att ni är taggade på den videon. Så har ni inte sett den så spring och titta på den. Men än så länge känns det jättebra. Den här färgen Soleil, wow. Den var för övrigt jättefin. Gud, där var formulan som jag älskar från Anastasia. Den är riktigt mjuk, den är smooth, den följsam, I love it. Riktigt, riktigt bra formula. Men jag springer och gör allt det där och sen så wrappar vi upp den här looken.
Så där har vi alltså look nummer 1 som är ett Haloeye, ett varmt brunt sådant som jag älskar. Jag tycker det blir så himla himla fint. Jag känner mig för övrigt väldigt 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 fin. Och det vet ni om ni redan har sett Anastasia videon, så har jag precis gjort klart min bas. Så om ni har sett foundation videon från Anastasia snarare, så vet ni att jag känner mig väldigt väldigt fin hittills i alla fall. Vi får se hur den håller upp. Men ögonen super super fina. Jag känner mig very nöjd tycker jag. Jag har för övrigt Russian Blue fransar ifrån Feline Lashes på mig, om ni undrar vad jag har för fransar. Men nu tycker jag att vi direkt hoppar vidare till nästa look. Jag hoppas att ni tyckte att den här var fin. Men jag är mycket taggad på att skapa nästa. Okej, så nu tänkte jag köra look nummer 2. Det blir ingenting jätteavancerat för att jag ska till jobbet och jag har inte riktigt så mycket tid nu på morgonen. Det är tidigt. Jag gör fortfarande mitt, eller ska ju göra mitt wear test på Anastasia Foundation som jag måste hinna med. Men nu kör vi igång tycker jag. Så det första jag gör är helt enkelt att ta färgen Big Wig som är en mörk lila och placka på hela locket. Och ser hur den känns och hur jag känner mig nöjd med den färgen. Och det gör jag med en MAC 217S. Och jag har ju redan primat mina ögonlock som ni förstår med P. Louise Space i färgen 02. Okej, så nu har jag packat på den lila. Den är faktiskt riktigt, riktigt fin. Och jag trodde att det här skulle vara samma typ av lila som är i de andra senaste paletterna. Det har varit en lila i de flesta av de senaste paletterna, ända sedan Norvina egentligen. Men alltså den är jättefin, den är verkligen, den är faktiskt ganska unik om jag får säga det själv. För att det inte ska bli alldeles alldeles för poppigt idag, så tänker jag ta färgen bredvid som är Pinker. Det är en lite dovare, ganska mörk rosa. Eventuellt kommer jag också toppa med Supreme, jag kommer ta samma pensel, packa det uppe på och blända. Det här ska ju bli ett smoky, inget så här superskrikigt eller du vet så, utan ganska neutralt för att vara magasin. Så jag kommer packa på som sagt det rosa över där och se hur det känns. Åh, jag har inte tid på det här, jag vet inte vad som hände. Okej, så jag vet inte om ni ser, jag ska nog zooma in det lite tror jag. Ser ni här vilken mörk jävla linje det är? Det är som att jag har bländat bort på locket, fast jag inte varit där och bländat. Och lämnat som en stor jävla ring. Jag vet inte vad som hände. Jag vet inte. Alltså, det är så konstigt för att det är ingenting så här mörkt som har varit i närheten av mitt öga. Utan det är ju Big Wig Pinker och så tog jag jättelite utav Supreme. Men alltså nej. Fan också. Anastasia, alltså det här med lila skuggor verkar vara fett svårt. Nu har jag gjort precis de stegen som jag pratade om tidigare, fast igen då. Och det blev precis samma sak, jag ska zooma in en gång till. Det är liksom som en mörk ring. Och det är väldigt väldigt konstigt för jag har applicerat det precis där man ställer. Och det är konstigt att det är där jag har bländat som det liksom har blivit mörkare, väldigt ologiskt. Hur som helst, jag skiter i det nu, jag har inte tid, jag ska till jobbet. Jag ska lägga lite skimmer sen. Men jag gör det när jag har gjort allting annat klart. Jag lägger en eyeliner, ett par fransar och sen så lägger vi lite skimmer i innerkornet under brynet så. När jag är färdig med basen, jag måste sätta på mig foundationen nu för att jag ska hinna det innan jobbet. Det är ändå prio. Ni har redan sett den videon när den här är uppe, men det är viktigt. Så jag gör allt det och sen så får ni se hur det blir. Då, jag höll på att glömma bort att jag spelade in ögonskuggan också. Jag har ju gjort klart den, som ni ser. Jag använder bara samma skuggor uppe, eller nere som uppe. Nu när allting är färdigt, eyelinern och sådär tar lite fokus, så ser det helt okej ut, men jag är inte nöjd med den lila skuggan. Den är inte jättefin om jag ska vara ärlig. Jag tar en liten pensel nu härifrån Morphe, den är unbranded. Och sedan ska jag ta en av färgerna, jag tror jag tar Trust Issues. Som är en vit duochrome typ till nästan guld eller nästan lite, ja lite svårt att säga. Men den tar jag i alla fall under mitt brynben och i mitt inner core. På den förra looken så pratade vi om att Anastasia har typ två, kanske fler, men två stycken formulas som är ganska genomgående.
Det är den här väldigt smootha, metalliska som blir verkligen som liquid gold liksom. Och sen så är det den här nästan glittriga varianten. Och den här är också den här lite mer glittriga varianten. Alltså det är större skimmerkorn än i de här riktigt smootha som Soleil som vi använde på de här ställena igår. Men väldigt väldigt fin, väldigt mjuk på huden, väldigt tjusig så. Men det här var alltså den här looken. Jag hoppas att ni tyckte att den var tjusig. Om ni undrar vad jag har för fransar så är det Elina ifrån Lia Hanna Cosmetics. Det är mina favoritjobbfransar. De är lite mer nedtonade men ändå mycket drama. Okej, då kör vi look nummer 3. Som ni såg, förra looken var inte en favorit hos mig. Jag tänkte att jag skulle faktiskt stoppa i den här lila igen och ge den en liten ny chans med en annan typ utav teknik. Nu använder jag Peel Away Space precis som vanligt i färgen 02. Jag har redan lagt på den. Sedan kommer jag att börja direkt med den lila skuggan då, som heter Big Wig, och mappa ut ett cut crease med ett ja men ni kommer se vad jag menar. Ett cut crease med en vinge kan man kalla det. Så det börjar jag med att göra direkt, och det gör jag med en 333 från Linda Hallbergs Cosmetics, som är en snedskuren platt pensel. Nu när jag har mappat upp lite så här roughly vad jag vill ha min shape någonstans, så tar jag en blending brush. Det här är en lite mindre blending brush ifrån Beauty Base egna Beauty Base egna märke, som jag tycker mycket mycket om. Jag tycker väldigt bra om de här borstarna. Jag kommer ta lite produkt och blända. Det gör ingenting om jag blendar neråt, jag kommer karva ut det med concealer, men jag fokuserar på att blända det ordentligt uppåt. När jag tycker att jag får till en ordentlig blend, jag kommer blanda mellan dessa penslar då, som jag har använt nu, och den här skuggiga, så kommer jag gå in med de två rosa skuggorna, precis som jag gjorde igår, för att jag vill se om jag kan få till det bättre idag då, och helt enkelt blända uppåt, så får vi se hur det känns. Så det gör jag nu direkt. Okej, alltså ärligt talat, den lila är fan horrible alltså. Alltså den lila bländar inte. Alltså inte alls faktiskt. Jag tror att det kommer vara okej, för jag ska ändå rensa upp det här eller sådär med concealer. Men ärligt talat, och köp inte den här paletten för den lila skull, just saying. Nu kommer jag ta concealer och lägga där jag liksom mappade ut först, för att få den riktigt crisp. Och sen ska vi testa lite skimmer givetvis. Okej, så. Men då känns det ändå helt okej. Jag tar en platt pensel nu från Sigma. Det här är deras F75. Sen kommer jag ta färgen Chuckington i alla fall, som är den skimmeriga lila. Sen vet jag inte riktigt vilken mer jag ska använda. Kanske Dwallas eller vad den heter. Kanske lite Trusty Shoes. Jag får se lite. Men fokusen kommer i alla fall bli på Chuckington. Okej. Den lila var inte speciellt fin, tyckte jag. Men jag tyckte att det blev helt okej. Jag använde också då den här färgen som heter Dwallas. Jag har ingen aning om man säger det. Den var lite finare. Den är dock väldigt, väldigt smulig. Men applicerar väldigt fint på ansiktet. Just nu så ser det lite roligt ut, I think. Jag kommer att applicera lite utav Trust Issues under brynbenet i ögonvrån, alla såna där grejer. Men jag ska göra min bas först och sätta på fransar och lite så. Så jag gör allt det där och sen ska vi prata lite mer om det i slutet. Okej, så en liten sammanfattning då på Jackie Aina och Anastasia Beverly Hills paletten. Om man verkligen gillar färgerna så tycker jag att det är värt det. Om det bara är sådär, färgerna är helt okej, jag brukar gilla Anastasias paletter, men färgerna är inte riktigt min grej, skippa paletten. Alltså det är en fin palett. Den enda skuggan som jag egentligen hade några större problem med är ju Big Wig. Och lila skuggor är svåra att formulera. Jag tycker bara att Anastasia har lyckats göra det så himla bra förut, så jag blir helt klart lite besviken. Däremot så är ju förpackningen som vi pratade om i introt en av de finaste på marknaden, alltså. Holy smokes, vad fin den är alltså. Men det är egentligen alla åsikter som jag har. Den är länkad ner i beskrivningen om ni är sugna på att köpa den. Glöm inte bort att använda min reklamlänk, så stöttar ni mig och min kanal lite grann. Prenumerera jättegärna innan du går härifrån, så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.